Jubeltube! Snart jul, snart jul! 15 dagar igen till jul! Det är 15! Ja! Snart jul, snart jul! 15 dagar igen till jul! Ja då! Jag trodde det var 15 dagar igen! Ja. Det är vanskligt att hålla tällingen. Ja. Jag syns det. För det börjar gå så fort nu. Ja. Jag syns det börjar gå fort. Och så är det vanskligt att regna också. Mm. För nu är det 9 december. 9 december. Och det är 15 dagar igen till jul. Tänk på det. Ja. Och 9 imorgon, det betyder att det blir 2 siffror i talet. Ja. Det är sista dagen med ett siffer, ett nytal i datumet. Det är sant. Vet du vad? Mm. Som vanligt här I Linn och Håvard sin julkalender så ska det öppna skåpet. Mm-hmm. Och vem är det sin tur idag? Linn ska få öppna den gaven som jag plockat fram nu. Och den ser prickligt ut som de andra. Fyrkantig, flat, lite knövlat. Låt oss sätta igång. Låt oss göra det. Minifigures Lego. Men på andra sidan då? Nej. Jo. Många jag har fått han. Ja, det har du. Och så har jag fått... Nej, det är han jag har fått. Ja. Han har bara väldigt mycket utstyr. Mm. Då får jag ta på en buksa. Och säcken. Mm. Och hodet. Och parrycken. Den ska vara sån. Ja, solid parryck. Sån. Och så har han I hånden si en ett kompass. Mhm. Det var lite att få in I. Ja, smått. Sån. Och I andra handen har han ett kart. Sånn. Da ja. Og så kan han sikkert stå på den her. Der! Hei! Hei, sånn. Han skal ut på tur. Han skal på tur. Ja da, en Lego tur fyrlin. Ja, du en turperson selv? Jeg går ikke så veldig mye på tur, men jeg har egentlig lyst til å gjøre det mer. Mm. For det veldig koselig å være ute I skogen. Ja, ja. Og så kan du lure folk, kan du liksom ha den her stående fremme, så kan du late som du en turperson. Ja. Så blir folk imponert. Åh, en Lego-figur med kart og kompass. Da går sikkert Olin enormt mye på tur. Mm. Jeg kjenner at jeg klarer å lure meg selv litt allerede. Ja. Jeg blir litt imponert. Wow. Wow. Wow, ja, jeg går veldig mye på tur. Mm. Men du, vet du hvor mange dager det igjen til jul? 15. Stemmer. Ja! Han har bra jobbat, han så fort gjort och glömmer. Ja. Snart jul, snart jul, 15 dagar igen till jul. Åh, snart jul, snart jul, 15 dagar igen till jul. Ses imorgon.